Tjena! Det var Fredrik här. Det var länge sedan vi hade någonting om motorsågar egentligen på både Skogsforum och på YouTube. Men nu blir det ändring på det. Det blir definitivt ändring på det. För idag släpper Husqvarna två nya sågar. Och häng med nu för det här är spännande saker. Vi börjar med en ny bensinsåg. Det är 564 XPG. Med, hör och häpna, fuel injection. Husqvarnas första motorsåg med insprutning. Och i modern tid så är det ju egentligen den andra som finns på numera. Eftersom Stihl MS500 var först ut. Mycket intressant. Det som jag skulle vilja lyfta med det här, för jag har varit och tittat på den här nya sågen i skogarna utanför Husqvarna. Det är att det här är verkligen en helt ny såg från grunden. Jag trodde det var lite sån här marknadsföringssnack när de stod och sa att de vill kombinera en kraften från en 70-kubikare med smidigheten från en 50-kubikare. Men det visade sig att det fanns ju lite bakom det också. För den här nya 564 har någonting som Husqvarna kallar för short stroke. Och i den enklaste av världar så kan man nog beskriva det som att de har tagit en kolv från en 70-kubikare såg. Och så har de tagit vevstaken från en 50-kubikare och så har de satt in det i en 564 och fått en såg med ganska stor kolv men med kortare slaglängd. Man får alltså en cylindervolym på 62 ungefär cc. Det är alltså riktigt spännande nyheter och vad kan vara roligare än det? Det här är ju precis vad branschen behöver. Vi kan väl säga egentligen som det är att Stihl var ju först ut med MS500 som var på något vis en game changer som vi sa då. Nu kommer ju Husqvarna med en motsvarande variant. Och inte i samma klass kanske, men jätteintressant och jag hoppas att det här driver marknaden vidare, för vi behöver det här. Användarna behöver det, marknaden behöver det, till och med tillverkarna behöver det. Att liksom vi drar vidare, utveckling, nya innovationer. Det är så vi kommer framåt, det är jag helt säker på. Men nog om det. Sågen som så väger 5,8 kilo, sågkroppen utan svärdsutrustning och eller skärutrustning som man säger, och inga vätskor. Den levererar max 4 kilowatt och Husqvarna säger att optimal svärdslängd är allt mellan 15 till 28 tum faktiskt. Det är som ni ser klippen här i videon från när jag var och tittade på den. Då satte ett extra solitt svärd på 20 tum på den. Ska jag drista mig med en liten gissning, så tror jag att det är nog 18-20 tum som den sågen kommer att gå med. Skulle jag tro. Mycket spännande. Någonting som jag verkligen vill lyfta också med det här, som är väldigt viktigt. Vi såg det med Stihl MS500. Visst, det är rappare. Det är lite coolt med ECU och insprutning istället för en old fashion förgasare från 50-talet ungefär. Om vi ska vara krassa då. Men det stora är nog användarvänligheten när det väl kommer till kritan. För här har du ju ett gasreglage. Du har en stoppknapp och du har en primer. Det är allt du har. Och det är ju så enkelt att prima kan du alltid göra, oavsett såg. För det handlar inte om att trycka in bensin i cylindern, utan du rundpumpar bensinen. Så att du för in bensin i lämplig mängd
till insprutningen eller förgasaren. Och efter det, överskottet går tillbaka till tanken. Så primar kan du alltid göra. Och det fina då med insprutningen, det är att sen är det bara att dra i dragsnöret. Det finns ingen chock, det finns inga andra lägen, det finns inga konstigheter. Man kan inte göra fel. Är sågen kall? Har den hunnit bli kall till exempel? Är den fortfarande varm? Ska jag choka? Ska jag inte choka? Ska jag ha startläge? Bla bla bla. Det behöver ingenting sånt där. Utan det tror jag är en väldigt stor grej faktiskt för användarna. Att just att det är tryck på primen och dra igång sågen och du är good to go. Inga konstigheter. Så jag har alltså testat på det här eventet som jag var på, och det var bara några kaptrisser, det var lite torrgasning och inget värre. Vill ni ha den första utlåtande så kan jag väl säga att den är rapp, den är stark. Den hade C85-kedjan, 380 fullkisel, skär ju som smör, de gör ju det. Oavsett fabrikat nästan. Backa inte någonting. Rapp. Men samtidigt så får jag ändå lov att säga, jag vet att jag sa det till Husqvarna folk som var där också, att den är förutsägbar. Den är trevlig. Man känner sig trygg med den. Inga konstigheter. Och det tror jag man ska ta som inte någonting tråkigt, utan att det faktiskt är någonting som är ganska så bra. Vad menar jag med det då egentligen? Jag vet inte riktigt, men jag tror att ska vi ta andra sidan av det här, så är det ju faktiskt så att för några år sedan så testade vi Stihl MS-462. Och jag säger inte att den sågen är farlig eller på någonting sånt, men den har ett temperament som är annorlunda. Den är liksom, den går mer bananas. Och jag säger inte att det är rätt. Det är säkert de som tycker att det är häftigt och bra och coolt och fram och tillbaka. Jag ställer mig inte något i fakta, utan jag bara liksom konstaterar utifrån mina egna tester. Och där är faktiskt 462an en, vad ska man säga, ja, brutal i det. Men med det sagt så är ju den här rapp som attan och bra, jädrigt bra tryck i grejerna är det. Men den är lite förutsägbar. Man känner sig lugn och trygg med den. Och jag tror ju att det är positivt. Det tror jag. Så det ska bli väldigt spännande. Vi hoppas kunna få en såg för test nu under sommaren. Så får vi se. Vi ska släppa den i händerna på våra testförare. Så får de se vad de tycker. Och det kommer bli extra spännande, för de kör ju faktiskt idag med MS-500i för att jämföra med den, med insprutning mot insprutning. Och de har även 562 som är väl egentligen då den som är närmast på pappret om man tittar på mellan 564 och 562. Så det ska bli väldigt intressant faktiskt. Säljstart till hösten. Så då får vi se. Då blir det ju väldigt, ännu mer intressant att se hur den tas an på marknaden. Jag skulle rekommendera dig som tittar på den här videon att du går in på Skogsforum. Det finns på startsidan. Är det länkat? Det är en artikel om den här. Där har vi skrivit mycket, mycket mer om den här. Det finns jämförelsetabeller med andra sågar som är i närheten och sånt där, som vi inte drar här i videon. Så det rekommenderar jag. Det finns länk i någon form av beskrivning på den här videon. Någonstans här nere. Kan du gå in och kolla direkt. Det kostar ingenting. Så kan du få läsa mer om teknik och sånt där. Vi passar på faktiskt att baka in den här gången också att Husqvarna släpper ju två sågar. De släpper faktiskt en 550 med batteri. Hör och häpna. Det är alltså en 550i XP, en batterimotorsåg som nu är i klass med bensinmotorer, bensinsågar i 50 kubiksklassen. Den som vet lite om det här vet ju då att MSA Stihl MSA 300 får en direkt konkurrent i det här 3 kW-klassen. För det är maxeffekt på den här batterisågen, är 3 kW. Den väger 4 kg utan skärutrustning och utan batteri.
Eftersom det är en upp till 50 kubiks kombatant så får den samma skärutrustning som 550 rekommenderas ha. Den får bara 3 kW max genom att man har ett nytt batteri som heter B540X. Men med det sagt så funkar den med alla andra av Husqvarnas batterier. Så till exempel så har du B330X som är lite mindre. Då får du kanske effekt som en 540i batterimotorsåg. Men den blir ju smidigare och lättare än om du maxar den med B540. Också intressanta grejer. Det blir ju, det har vi liksom där. Vi ska försöka kanske länka in den videon. Vi gjorde ju ett test på MSA 300 när den kom. Och det var ju spännande för de här stora sågarna, 550i nu då, XP som kommer, den stora batterimotorsågen. Det är väldigt spännande teknik bakom. Och det har att göra med att det är så mycket effekt egentligen. 3 kW och de har 36 volts batterier. Här får vi faktiskt tänka då på att det är så enkelt som att vi ska, alltså jag som användare ska kunna fritt kunna byta batterier hux flux ut i skogen och det ska bara funka. Samtidigt då som vi ser att upp till 3 kW vid 36 volt är faktiskt över 80 ampere. Det är mycket. Och det är alltså ska gå ut ur batteriet genom kablar upp till det som kallas för ESC:n. Som då gör om de här 36 volt 80 ampere från likström från batteriet till trefas växelström direkt ner till motorn. Som ska ha 3 kW ut på axeln. Helt otroligt egentligen. Ganska häftiga grejer. Men detsamma är det där. Vi hoppas också kunna få loss en sån. En 550i. För test framöver. Så prenumerera gärna på vår kanal här så missar du ingenting. För nu börjar det hända saker inom motorsågssegmentet igen och det är ju jättekul, eller hur? Vi kanske ses på Skogsforum annars. Ha det så bra! Hej så länge!